Du, det där kan fan vara pass. It's pretty darn beautiful fish there. Har du fattat hur jävla glad jag är? Det måste finnas fler. Ja, goda fiskegud, fräls oss nu. Vi gör allt du ber oss om. Det är nerver. Alla vill vinna. Att vinna PerchFight skulle vara otroligt stort. Jag menar, vi är vänner på land, men där ute på vattnet, där är det krig. Nu tar vi hem det här. Och vad de kämpar. Yes! Jävla kul. Den största utmaningen i årets PerchFight är att läsa vattnen. Det här är väldigt långt från där vi bor och vi kan egentligen inte särskilt mycket om hur abborrarna fungerar här. Jag vet ärligt talat inte vad jag förväntar mig, men jag har stora förhoppningar. I år då ska vi ta hem det här. Helt magiskt. Han har svalt hela någon. Kolla, han har bara slukat den. Ja! Jag måste ju få göra mottugg med Crossbuster och titta med ögonen. Det här är värsta jäkla superabborren alltså. Här har vi fisken alltså. Helt sjukt, vi kan inte säga någonting för Danne ligger 20 meter bredvid till. Rätt var det. Oj, den här är bättre, den här den bättre. Där är jättefin. Den här är jättebra. Där. Yes! Woho! Bra, Andrea! I love this kind of fishing. Yes! Wow, vilken jävla borre! Fy fan, så bra! Jag tror faktiskt, ärligt talat, att aldrig har hänt så. Nej. I fight-serierna har inget team vunnit 3 gånger i rad. Abu har vunnit de 2 senaste PerchFightsen som vi var med i. Nu skriver vi historia och så tar vi den här med. Nej, oj, oj, shit, fuck, gick det bra? Ja, det gick bra.